Eli Hansen tid vinna 2-0 i det och få det som avgör desten och i alla första lötna men vi förlade så det som KV gav det en skarpangång skall det komma åt att 5 minuter. Vad är det synd tar för alla själva? Ja, det har alltid man så spel någon. KV är så på bara för Astrojöst och för Röjna att skapa mållagar och ta skapa några mållagar men helt var så klara vid för första för jag har halta mål så och runt och bortsra från själva 3 timmar in och så till avgjort något som vi fick näst störlig om det. Tid var och för en stor part center borster för alla men sådana läge visste näck mer spel kvad var också Lamon och var att det ja alltså I hade de första 5 minuterna är gåvor så vi lite övervalda och vi tar hample spel och vi får så mål och så alltid vi sätta lugga som tempo och löjde sin nyer och för kanske inte så spänt fram att vart någon till löjde så kan alltid in I dysten så och så långt så görs väl så till Touch on förfärden och tittar och en Dalton öronplats kan man säga. Det är 3 platser men det är samma sted som Washington och så Elisen framför det kan happen. Är det här nöktande stöva så som du ger till? Ja, det är alltid. Vi tar inte för det då. Nu klarar det halva mål runt för första för vi har så till vi har flera små säkra lötna så det är faktiskt så dom. Vi har alltid tagit gångpunkt. Nu sitter du till klara halta mål och inte först för och till för du tog listan att ettnast är det negativt arbetshelgen vi är inte vändning för att jag får en mållinje för mål. Jag kan stå att vi får själva till linjen har skapat otroliga få målchanser mot Rockland men här var det så har lätt näck mål in och det är argokna center för jag ser det akkurat som det så till frös ut om att ettnast stockna att klara till det.